must gain control. Are we working together or what? We need an order. Ja, traktortur på det här, vet du. Ska vi se. Take control of that objective! Jesus! Hur ska jag veta mig? Hur ska jag veta mig? Va? Får de blöda? Nej, okej. Ja. Establish control and objective easy. On the salt. Slut. Objective Baker.
Jaha. Someone, fix us up. Objective Charlie has been secured. Let's take control of that objective. We've taken control of objective Dog. That's the objective. Capture it. Reparer. Dead and gone. Repairs, do it! Secure this objective! Yeah.
Nej, han är ju. Aj, aj, aj. Could use some repairs. Secured objective dog. Someone, fix us up. Jag har inte rört. Tog du den? Fan. Thank you. Ska vi köra in med den här? Hur gör det? Så vad det för sätt? We're taking that objective! Det är en med dig själv. Ni. Need repairs here! Yeah. We must seize the objective here! Yeah.
Objective Baker. Hey. Watch out. We have to go to Objective Able. Had it. Scratch it. Oh. Need to capture that objective. We need someone to make repairs! Objective Charlie is under attack. I need help here! Thanks! Keep control of this objective. Soldiers, we have lost Objective Charlie. Where's that? Han ligger där. Rädd av den här. Nu ska vi bara hoppa där. Där ser jag. Requesting an artillery barrage on this location. Son. Oh, men ikke sånn. Objective Charlie has been lost. Ammo here! Jojo bitches, guess who's in here now? Kunne du ikke skremme deg eller noe nå, så da måtte jeg komme med en annen rare enn. Er du leader? Ja, jeg kan kikke. Skal vi se... kikk. Thank you! Jeg synes det var en bra intro jeg kom inn på. Ja. Thank you.
Vad är det för min nu då? Up. Toss a grenade! We've lost our control of objective A. Keep your eyes open and take that objective! Kan man byta upp? Ja. Stig. Alltså. Attention. Don't have charge of objective dog. Man andra skit. Det var sånt där. Fan, han må komma in och hjälpa där så kan vi ta upp det. Det är ju fin då här. Ja, så. Jag prövar då. Ja, ja. Det är nästan helt tanks min helt tur. Det är nog härligt att det är vits att ta sig en tanks. Thank you.
Och jag måste fi. Här. Stoppa. Nej, vi vinner inte den här. Jag hatar att tappa. Okay, right. Jesus, den här stolen. Den här stolen lagar lyd. Nu vet du lagar lyd en annan plats på där själv. Nej, det går inte så fort. Jag prövar en ny tanks. Eller? Är det en tanks? Det är en sån här som tar tanks. Osökligt. Capture and hold as many objectives as you can. Yeah, you went to town. Men grejen är att jag ska vara ärlig, jag hoppas att jag egentligen får se om jag fick tag på tanken själv. Vi måste ha det så kan jag kanske få tanks, hvis inte vi kommer att hjälpa dig. Jag måste finna på tur att se och det är ut som på kartan. Nej, det blir rör. Uppför fly, se uppför fly. Shit!
Men den här tanken gick uppgraderad i det hela tatt. Det är därför han tål ingenting. Så är det bara. Ja, kanske. Hur är man sett klar egentligen här? Jag tror det. Men nu tar vi det också. Så vi har bara två möjligheter. Nej. Ja. Men nu tar vi det så var klar. Jag fick en tanks på spawn. Okej. Okay. Så jag bara kom, ja. Den där var ju tagg före den spawnade igen. Ja. Ser ut som en fan ett A kanske, så jag det för. Nu tar vi den. Är du så? Ja, jag gick hos då. Vi missade B. Jag kör nu. Här är satsyra jag med. Vi ska till B. Jag håller på att jakta upp en bil här. Jag har också stor motor i den lilla tanken här nu, så då är det ju bara att... Ja, han är död. Så, då har vi tagit det. Nu måste vi ha, ja. Färdigt gott, kör nu dit. Nej, men fan, kan jag sätta den där? Jag har ju brukt den där. Det var bara slakt. Mechanica, Zumia! Oh yeah! Ingen ska gudda reparera den där. Vi kör ner town. Reparerar K? Ja, om och grej. Vi kör ner town. Det är fina där så. Han är inte så skall. Mer flyaction där så. Hallå! Han, den här idioten, ja. Jag har skönt han poängen med att han vet inte att jag skulle skyta på det. Jag har en tank som helst, jag kör inte på för det mest. Först nog hur feg han måtte vara. Ja, det är... Har du inte... ...tar på? En tiger kan välja. Fientlig fly. Reparera med strukaren. Jag ska göra. Ska se om jag kan helt ta det här flyet. Flyr så bra. Det här kommer hända att jag klarar att skyta mig. Ja, hör du inte jag en bara?
Så. Hva er fordelen av det da, for deg kanskje? Jeg hadde jo ikke sjans. Nei. Jeg klarer ikke å si hvis jeg tok med den. Det er med tank. Destroyer. Men kjære deg, vi har mestet både... Det er jo etter. Det meste vi ser. Og det er en fint vi tenkte på å se. Ikke bare en. Hva er det skjer? Hva? Jeg skal reload her nu, så også kjøre. Og jeg sikter på det. Hva er klokka egentlig? Hva er det? Det kommer en bil mot den. Den er bare hvit, så jeg vet ikke om det er fientlig eller ikke. Men den fientlige tanksen er oppe på C. Se. Så er det ikke noe bil. Nei, den stopper med C nå. Fly mot deg. Enda flere fly. Er det ingen som på det her prøver å ta deg? Skal jeg gjøre det alene, liksom? Jeg satt og ventet på tanks, men greit. Er det tanks? Så... Tanks der oppe. Skal vi se om han kom ned. Se den her gunneren på den her tanksen. Der tok. Hvis jeg tok en arm. Hva faen er det så mye smak her? Det er noe rett på siden. Kan den ikke reparere da? Det der skjønte ikke jeg. Vet ikke om det er folk her. Jeg kjører. Ja, han kommer etter da. Han tok meg en. Han kommer springende etter deg. Jeg vet. Men jeg skal ha med å sette dynamitten. Hva faen er resten av lag?
På A och B säkert. Seriöst, vi spelar med sug. Åh fan. Ja, det jag kan inte reparera det mer. Nej, den är färdig. Så är det ändå en tanks där. Fan, jag ser hur jag kommer upp. Jag bara ser på honom. Han beväger sig ner. Han beväger sig ner härifrån. Jävlar, han gör det. Au. Du måste skjuta den där beam som står med en gång du kommer upp. Det sätter folk in i den. Där jag andra. Står och jobbar med slappna. Ja. Då får jag allt med. Ja, det driter för jag jobbar med det nu. Det går roligt. Ja? Ja, det går roligt. Du kom som fett lång att på så hade något att ropa. Jag har ropt. Åh, det där flygande, alltså. Jag har lust att... Oh. Sorry att jag var död. Tack för att... Nej. Bra. Det kan man ha. Ich brauche hier dringend Munition. Det gick ju vet du.
Det kommer många. De kommer mot den nu. Och han har pistol uppe, what the fuck? Det är det fly på. Kan snö da. Ich bin bei dir, Soldat. Fientlig tank som kommer opp med meg. Han er ikke her. Nei, jeg bare sier at det er en her. Scheisse! Jeg tror du fant tanksen. Nei, det var en person. Ja, ja. Jeg har ikke noe med det. Det er mest A. Ja, ja. Det er ikke så mye jeg kan gjøre. Nei, jeg skulle jo bare telle. Jeg møster vi se A. Nei, B. T. B. Nei, han er på T. Ah.
getroffen! Helft mir! Helft mir! Kannst du fehlen, oder? Gut doch. Den här nere. Gjør du opp telef på TV? Ja, på telefon. Ja. Nå, nå, nå. Nå, du har tenkt, så ok. Jeg skal se om jeg får det. Jeg hadde egentlig lyst på en annen, men den her får det bare gå. Ja, men jeg kjører rett på det da. Ja, du bare gjør det. Du er klar over at jeg gjør det for deg? Ja, ja, altså, de andre sprenger du uansett til veien, så du må bare kjøre dit du vil kjøre. Prøv ikke å bli drept meg, ja. Nå tar vi det. Er den der staghound bra, egentlig? Du spør. Jeg er litt usikker. Fikk du? Det er fientlig tenkt bort på C, så jeg tenkte hvis du har tenkt så fær vi lag. Ja, ja, jeg tenkte vi slår i tid da. Kjører fra. Her på høyre side. Ja, nå er grei. Jeg kjører den der. Og
support pharmacy. Jag såg folk som rasade ner där uppe. Den ene får ned mot C, og den andre får opp mot D, så jeg tar den som fær denne veien. Det står en tanks her nede som... Tanksen kjører opp mot C. Ja, nå gjør det opp for andre veien rundt. Å, jeg er jævlig skadet. Åh, jævla fly! Jeg tar tanksen, men jeg er på tur til strid. Jeg er død. Jeg må få meg inn på scenen. Det er tanksdestroyer. Nei, jeg må vise deg. Du må kjøpe dem med de myntene du har i spillet. Jeg fant ut nå først. Jeg vet ikke om du kan sitte på meg med backgrunner. Jo, du kan sitte baken på meg, hør jeg. Nå kjører jeg opp på en. Nei. Den er grei. Ta deg igjen. Ja. Du kjører nå, da. Jeg har den. Er det da? Er det der? Den er over. Jeg tenkte jeg hadde lov til å prøve det, så. Heldigvis kjører ikke min så jævlig sant. Jeg tror jeg går rett på G, faktisk. Du går alene dit, så blir du nødt. Jeg går ferdig til G, men du må vente. Det kan jeg. Ny huff åpner, lille jævlen her. Det var jo artig. Kjør, beveg deg. Du reparerer her nede. Full fart. Det er fort. Helvete, altså. Hvorfor får ikke jeg reload? Den er ikke vår, så er det der. Hva får du lage da? Jeg er nesten død. Den er ødelagt. Jeg er nesten død, altså. Jeg vet ikke hvor de er. De står på meg. Repair my vehicle, someone! Ja, de blir ikke å reparere heller, så jeg må bare kjøre videre. Kom inn da. Nei, det er ikke vitt. Hvordan skal jeg kunne passe på de? Får hoppe inn hvis de vil. Bare kjør. Jeg gir ikke å være her. Capture the objective! Även hans stick. Förbann jag blir. Jag har lust på fly. Massa fly. Jag har lust på fly. Hej!
Tar jag den samma som du. Den tåla. Hvor er du? Jeg var imot en annen tanks, tror jeg. Hvor er jeg? Jeg var oppe med G. Den gikk bort den der lille. Sånn. Jeg var ferdig allerede. Det gjør ingenting. Jeg er fornøyd at jeg tok han først, så er det greit. Helt akseptabelt. Sant nok. Jeg skal ta og få oppgradert den der, faktisk. Den, den kan være artig å bruke på denne mappen. Ja. Det meste vi død. Akkurat når du kom ledig tank, så... Jeg fikk en på spawnen der. Ja. Det er feil igjen. Jeg kan ikke koble på TV-en. Jeg har dritt i det. Sorry. Jeg skal få ta det. Vi har ikke det her. Nå skal vi kjøre. Jeg har nettet vår så ræva. No shit. Jeg skulle ønske jeg kunne flytt. Nei, jeg er syk. Og hjelpe dem. Jeg er litt opptatt her. Ja, Jesus. Takk. Ja, ok. Skal du ha den? Nei, ta den. Herregud. Jeg bare lurte på hvor alle var. Jeg skal ta et lite fly. Ah, jeg tenkte jeg skulle kjøre til C, for jeg så de prøve på å jobbe med den for å prøve å ordne data. Nei. Oi. Nu får vi det. Jeg tok to kjøretøy. Jeg fant det også. Jeg vet det, jeg sitter i en tank som er en tank. Du har fått tanks. Jeg må kanskje prøve å finne hva som kan reparere meg. Ja, den tanken skal ferdig. Det er en rask tank som bare kjører et stykke hjem til. Vent da, skal vi falle på A? Oi! Faen, jeg ser bak i ræv.
Capture the bloody objective. Yeah. Du ser. Ja, den kommer med dynamit, så får du ha försökt. Försökte. Han har ägget jävla väg. Nå kommer det en annen tanksport også. Legg ut minen der, ser du. Ska fan inte komma upp. Jag står fast. Var? Jag ser ni på kartan så ser du mig. Jag står på B. Ja, kommer. Sluta höra så syska nu. Har du mansen? Jag ser att jag spinnar runt. We no longer have control of objective George. Det menar jag. Du är mig rädd. Det jag ska. Thank you. Inte kör upp. Jag tänkte det. Det var en drivplats att köra. Det är tanks här uppe. Kom här! Tanks nu då. Se jag. Det är en fin liten tanks. En tiger. Rätt för pressen. Men sen då ryck. Fixa min lätt. Då hade du aldrig klart utan att det hade varit att spytta med den för. Jag kör reload. Nej, jag sa det inte vid alla skadan. Så den där byggde så fort. Tanks på det igen. Ja. Jag må reloada med skada fram upp inom mitt eller bazook eller vad det är. Jag likte fargan på den här lilla tanken som stod där. Eller det där är en sån fly. Det är en tiger. Kolla det. Ja, men
Rafa, please could proceed. Anladı. Öte taraftan B yan. B ne yapalım? Eğer bu tür ne bu beni? Oh what the? Yardım. Stol bir şey ya meğer. Hadi. Oy kaf. Tuz dakika. Du ska bara komma ner iväg. Jag jobbar med sakerna, må rynka. Och det är friendliga vare sig och inte akkurat behjälplig. Nej, vilket rop så jävla, det får ont i öra. Åh, det dritar jag blir sint. Skru ner headsetet då. Nej, ska ni höra. Men det är natt det var det så det är nu. Objective Baker has been lost. Har du ändå tanks? Nej. Nej, jag sa ju det att det är på lager 20. Mest du är fossa bort. We have lost objective Fox. Nej. Tog du den? Nej. Fars. Attention, we have now taken objective Baker. Får du följa med på spawnarna då? Det är så enkelt att få dra flassa och ta till sig för då får det bli sängs där då. Jag ska ta så spawn på det och springa och hiva vart. Fan, jag fick tanks. Ja. Men det... Ah! Hallå? Irriterat, jag fick inte nå! Fan, det blir säkert inte vara så länge. Jag har försökt att sätta artilleri efter på mig. Jag kör rätt till sig. Kom här! Illa med dig! Sätt på. Nej. Jag fick tanks. Ja. Oj. Jag kör så svitt. Det är det här. Han är ju precis in i helvete. Aj, oj, hallå. Jag körde på många miner. Ja. Ja, han ska sända artilleri. Se, jag spawnar där. Boom. These coordinates with an artillery barrage right away. Yeah. Se om jag får en prov kon där bakom så att du kan skjuta bak. Det var inte bara det. Nej, jag vet. Jag ser den bara. Jag vet det, men det är nog inte bara beståndig. Nej. Ja, kan jag få spåna med tanksen då? Herregud. Tog mycket sig. Det var ju massor främst. Det hörde ju gå in på, så jag.
Jeg liker når jeg var der med tanks, men nettopp så er det en fiendtlig tanks, for han tok meg. Nei, han er her. Han var fart, han er. Har han hjul, eller? Det var en panser jeg var i kamp med. Han er på det. Jeg har en bil under meg. Under da? Tank bak deg. Jesus. Bra jobba. Du står oppå deg med en sluffa. Hvor er han å kjøre over brud? Kommer etter da, jeg måtte bare just... Klar, ja. Det er killer i der. Nei, nå går det bra. Faen. Jeg vet om det er folk bak her, men det var ikke fint. Kjørte du på mine? Nei! Faen, grønner. Nei, du. Det var et fly i sjokk. Det var 28 tickets igjen, så jeg skal hjelpe til å ta C heller da. Oh, herregud, hva er jeg spawnet inn i? En takk! Merker det. Hva du vil ha for noe, en liten sånn stygge? Nei, jeg tar det til flyet. Åh. Jeg som tok en av for å ta den til deg. Han har rett inn i tankskamp med den andre. Jeg tok han. Thank you.
Både du se kolla mappen, jag ska gå ut och så åka den off den där. Alle peiser rett på seg, det er litt artig å se på. Ja, takk for den som eventuelt har sett på. Kommer på kanskje senere, eller så er jeg tilbake i morgen. Ha det bra.